Piff numero 18, då har vi digitala verktyg tillåtna nu, så kan vi använda miniräknare. Så bestämde värde på x där derivatan till den här är lika med derivatan till g av x då. Så har vi f prim x först. Så har vi 2x är därmed 5 och g av x. Så har vi, hur gjorde jag? Aha, 2 minus 1 kanske jag skriver där. Alltså den går ner. Och sen upphöjt till 1 egentligen där, så x 1 minus 1 där. Så har vi 2x är därmed 5. Den här blir 0, så blir det 1. X upphöjt till 0, då blir det 1. G prim x nu då, så har vi gör exakt samma, negativ 5 multiplicerar med 2. X upphöjt till 2 minus 1 är därmed 14. X upphöjt till 1 minus 1. Så den här blir 1, hela den här, på grund av exponenten blir 0. Så blir det negativ 10x är därmed 14. Så, och de ska vara lika, så f prim x är lika med g prim x. Så har vi 2x är därmed 5 är lika med negativ 10x är därmed 14. Den där är minst, så där är vi båda led med 10x. Då har jag, den här är 0, så där är vi båda led med 5. Där är 12x är lika med, vad blir det? 9. 9. Så har vi dividerar med 12, dividerar med 12. Där är vi x är lika med 3. Fjärdedelar, om man förenklar med 3 eller 0,75.